jag vill byta den här. Utan existensen av ett befintligt kvitto är byte ej möjligt. Okej, vi förstår, tack så mycket. Vi köpte den här av dig för 5 minuter sedan. Utan existens av befintligt kvitto är byte ej möjligt. Okej, vi förstår. Kom nu, gumman, kom. Alltså, gå och sätt dig i bilen. Okej. Kvittot ligger väl överst i papperskorgen? Utan existens av ett befintligt kvitto är byte ej möjligt. Så! Fucking beast, the disgusting freak, raping nuns and priests. Tack. Vill du ha en påse till det? Man, why can't I be like shit? Nej. En julkram då? Victor, tänk på me too nu. What the fuck? Så jävla gött. Tack Victor! Ha en stressfri jul nu. Okej killar, vi har massor att göra nu. Filip, vårt motto är en stressfri jul. Exakt Filip, vårt och på snoppen är ej speciellt kul. Vårt motto är passionated about simplifying life in all kind of homes. Exakt Filip, person åt en båt, simmade med Leif, alla kaniner och en gås. Vänta. Har du allvarliga hörselproblem? Vad sa du? Oh, oh, oh. Det betyder prostituerad, prostituerad, prostituerad. Jag älskar dig tomten. Varför står ni här och slappar? Åh herregud. Tomten är röd. Exakt, var är tomtens klappar? Lyssna på oss när vi rappar. Tomten är så tjock att hans knappar spricker när hans fetma upp trappar. Domaren! Tomten finns inte. Hur förklarar du då det där? Det där är youtubern Gordon Devon, utklädd tomten. Håll käften! Det är en fysisk omöjlighet att fylla den där säcken med julklappar till alla jordens barn. Ja, men inte till jordens snälla barn. True. My mind is blown. Jag kan inte engelska. Hur många barn är det som har varit snälla i år då? Ett! Malena Ernmans dotter. Men va? Vi är väl inte så ouppfostrade i Sverige? Mamma, jag vill inte ha popcorn till middag då. Jag vill ha chokladpudding, du kan det här. Åh, morsor alltså. Men jag har varit ett snällt barn i år. Du är 24, Filip. Du sköt Gustav i pungen med fotboll 3 gånger! Just det! Du gjorde så ni fick motorstopp! Just det! Du fuskade i Fortnite! Definitionsfråga. Och du! Det var ett namn till på listan jag inte riktigt kunde uttala. Konstigt handjuk. Du, jag onanerar hur jag vill. Men inte på jobbet! Konstigt här ju. Vänta lite, jag är fortfarande skeptisk. Gustav, du kan inte vara lesbisk, du är en kille. Men varför kommer du till oss? Har inte du nissar? Det är däremot en myt! Jag skaffar alla mina julklappar på Claes Olsson! Men sluta nu! Sätt igång! God jul! God jul! God jul! God jul! Glad påsk! Nu måste vi dela upp arbetet jämställt. Och jag som är en kolabjörn. De har inga armar. Tyvärr killar, sorry. Vad synd. Hallå, är det ingen som tycker att det här är lite konstigt? Jo, kolabjörnar har ju armar. Nej, att fucking jultomten sitter inne på vårt lunchrum och äter kakor. Jag vet, när han redan är så jävla tjock. Nej, hur detta kan vara på riktigt, Gustav? Alltså, ärligt talat, Victor skriver de här sketcherna, så det är ingenting som förvånar mig längre. Oh my god, en drake! Det är Gunilla Persson. Det är något som är lurt här. Kostik, tomten gillar dig. Gå in där och se vad som händer och vi lyssnar utanför. Jag ska berätta något för dig, Sputnik. Kostik. Koskit. Ja. Jag ska berätta något för dig. En gång i tiden, då var jag grön. Precis som du. Jag visste det! Det var Coca-Cola och kapitalismen som gjorde mig röd. När föräldrarna till elaka barn började köpa presenter var jag tvungen att göra något bättre till de snälla barnen. För annars hade ju alla barn lika gärna kunnat varit elaka. Exakt, Snoptik. Min dröm är att alla barn ska vara snälla och få lika bra presenter. Jävla kommunist! Men det blir en ond cirkel. När föräldrarna till elaka barn är tvungna att jobba och tjäna in pengarna för att ha råd med paket hinner de inte umgås med barnen, vilket bara gör barnen ännu elakare. We take jobs we hate to buy shit we don't need. Faktum är att mitt riktiga namn egentligen inte är tomten. Va? Är det Albert? Va? Nej! Det är Claes Olsson. Oh my god! Vem fan är det? Är du den här butikens grundare? Är Claes Olsson tomten? Förstås, Santa.
Klas. Tage Danielsson gjorde till och med en film om mig som går varje jul. Kalle Anka! Nej! Carl Bertil Jonssons jul! Men du heter ju... Carl Bertil Olsson. Wow, vilket fult namn! Tage Danielsson gjorde om namnet för att inte väcka misstankar, men filmen baserades på mig. Det förklarar Fettman. Du är alltså Edvard Blom. Va? Nej! Så Clas Olsson är tomtens verkstad. Vi är nissarna. Åh, får jag vara Rudolf? Han är en ren! Han är Sunes pappa och det är fortfarande den bästa julkalendern som någonsin gjorts. Nej! Mysteriet på Greveholm! Dieselrotter och sjömansmöss har högst status. Jag gillade Lasse och Majas detektivbyrå. Gillar! Jag har precis avslöjat universums mest bevarade hemligheter och ni sitter och diskuterar julkalendrar! Vet du, vi borde diskutera chokladkalendrar. Nej! Det är precis där som vi gjorde att jag valde en stressfri jul som åtta i år. För om alla bara stressar mindre kommer hem till Midgård få en egen julkalender. Nej! För då kommer alla bli snälla! Hur fick du ens jobb här? Könskvotering. Du är en man! Antog du precis hans kön? Jag identifierar mig själv som en höna och de är honor Albert. Jag heter Klas! Har du inte lyssnat överhuvudtaget? Oh my god! Tomten! Vad gör du här? Tomten, vi ska hjälpa dig! Vi ska skapa en stressfri jul så att alla barn blir snälla och får klappar av oss nissar. Tekniskt sett är det väl ändå kineserna som tillverkar varorna hit som är nissar. Så, skynda på nu! Desto färre föräldrar som stressar, desto mer barn behöver vi leverera paket till. Vänta, borde inte det göra dig mer stressad att fler barn blir snälla? Viktor, käft bara! Men jag kom precis på ett stort hål i mitt eget manus! Alla har ett hål i sitt anus, Viktor! Anuset är hålet, Filip. Ja, nej! Vet du vad? Du får sparken! Får inte jag vara med och fylla säcken? Nej! Så jävla gött då! Salong, suckers! Vart ska du? Ha det gött! Och kom ihåg barn, om ni får en julklapp ifrån Clas Ohlson, då vet ni att ni varit snälla. Så lyssna nu gärna på min podd, följ oss på Instagram, kolla när jag gästar Gordon Devons kanal och kommentera vilken färg ni är och vad ni önskar i julklapp. Jag önskar mig en snäll flickvän. Vad fan sa du?